Och nu ska vi förflytta oss till den statliga sfären, till marinen. Och nästa talare är Mattias Osbeck. Och jag har fått en liten lapp här så jag vet precis vem han är. Lärare i fartygsbrandskydd och ledning i marinen i 8 år. Brandman på deltid i 15 år. Skyddsbefäl ombord i 3 år. Utvecklingsofficer sjösäkerhet i marinen i 7 år. 1, 2, 1, 2. Funkar det? Chef för sjösäkerhetssektionen i marinen sedan 2022. Ja. Och ordförande, det är jag lite nyfiken på då, i NATO survivability i 3 år. Ja, precis. Vad tycker man här då? Ja. Man tar denna så, det gör man, ja. Så blir det jättebra. Varsågod. Där ser du. Tacka. Ja, tack för att du kom. Jättekul att vara här. Prata lite kring hur marinen tänker de här frågorna. Säkerställning och utbildning i marinen var egentligen min rubrik, men jag fick några stycken av Martin där som jag har kollat lite noggrann på egentligen. Mycket snabbt då ska vi se om jag kan få igång det här. Man kan hitta musen här. Eller kanske vi kan se det. Ja, det kan vi göra. Alltså alla sektioner av riktiga sektioner har ju reklamfilmer för sin verksamhet och vi är inget undantag. Det är inte ett öga tårt, va? Nej. Fantastiskt. Nej, mycket snabbt. Jag hade tänkt matchfart 15 knop, men vi får nog hålla 20 om vi ska hinna här på 15 minuter. Men jag ska göra mitt absolut bästa. Det finns en sjösäkerhetssektion i marinen och den ligger i Karlskrona. Vi utbildar alla marina värnpliktiga kadetter och officerare. Då. 17 anställda är vi idag. 1200 elever om året. Vi tittar väl mot 2000 någonting inom 4 år. Så vi har växtverk. Vi kommer från en marin som var nästan nedlagd, så helt plötsligt ska bli väldigt stor. Så att vi har stora bekymmer med det faktiskt, men vi gör vad vi kan för att reda ut det där. Vi utgår från det som heter överlevnadskartan, och överlevnad är survivability på engelska. Och det är ungefär samma grej som hela NATO jobbar med. Man jobbar med 3 delar egentligen, angripbarhet, stryktålighet och skadetålighet. Och där i skadetålighetsrutan som vi rör oss då, som håller på med utbildning. Det handlar egentligen om att hantera de system som vi har ombord när det uppstår någonting, en olycka eller någonting annat. Det här är det vi håller på med utbildar inom då. Ledning, fartygsbrandskydd, skrovskadeskydd, CBR-en. Det sticker ut lite, vi har lite annorlunda grejer än vad man har traditionellt civilt då. Men vi behöver kunna egentligen förebygga, hantera, begränsa och bekämpa de skadorna som uppkommer. Ja. Det här var lite frågeställningar som jag fick av Martin, som jag tänker vi ska titta lite mer på, hur vi ser på det här. Vad ska man öva för att på bästa sätt förbereda sin organisation på olika nödsituationer, eller vad eller hur? Ja, train as you fight. Det är oerhört viktigt att vi försöker göra det. Det är så här vi ska jobba och det är så vi ska öva också, så att man inte gör någonting annat. Första exemplet på när man inte tränas i fight, det var en kanadensisk logistikfartyg. De fick bandymaskin, rökdykarna bytte om, gick in, kom ut efter 30 sekunder. De hade aldrig sett en dieselbrand i sitt liv. De hade tränat med gasol och diskorök, övningsrök. De har aldrig sett, de har aldrig klivit in, de har inte känt den värmen. De har inte känt det trycket, de har inte, att du inte ser handen framför den hållen här. Det har de aldrig upplevt. Hela det fartyget brann nästan ner, men man klarade det till slut. Train as you fight, otroligt viktigt. Och vi har gasolbrand också, och vi har övningsrök. Men vi har diesel och vi har HVO. Och vi kommer aldrig gå ifrån det, så länge det finns ombord. Grundutbildning för alla. Det låter självklart, men i en marin som idag, när vi ska växa och bli fler, så finns det mycket krafter som vill ta bort utbildning. Måste de verkligen ha detta? Vi har rätt mycket regler som säger att de måste ha det. I Norge
hade en fregatt som sjönk för några år sedan, Helge Ingstad. Hur många i den besättningen hade skrovskadeskyddsutbildning? Bara maskinisterna. Inga andra ombord. Var det en bidragande orsak? Jag tänker inte stå och säga att det var det, men frågar du norrmännen så menar de nog att det var en av de bidragande orsakerna. Man hade inte nog med personal som hade rätt kompetens ombord. Igen då, va? Train as you fight. Det här måste vi vara bra på. Mätbar standardiserad träning, utbildning, metod och materiel. Ja, otroligt viktigt att vi är standardiserade även om vi är lite marin. Vi flyttar folk mellan fartygen. Vi måste göra på samma sätt. Det måste vara reglerat. Och det låter som en självklart, men det är det inte. Jag slår vad om att vi åker runt i Sverige och tittar på hur man genomför AFF, den är reglerad, så kommer vi ändå se olika utbildningar. Vi är ganska noggranna med det där. Vi måste vara, det måste vara standardiserad träning och utbildning. Repetitionsträning. Ja, träna och drilla så mycket så att du kan dina grejer. Jag fick förmånen att plocka isär och plocka ihop en AK5a för ett halvår sedan. Det har inte jag gjort sedan jag gjorde lumpen 95. Jag plockade isär ihop den 2000 gånger, 95-96. Jag kunde fortfarande det. Inte för att jag haft repetitionsträning, men för att jag drillat det så hårt. Så det satt i mina fingrar. Jag behöver inte tänka efter 25 år senare. Så att det där är bra grejer. Ombordträning. Att öva i rätt miljö. Med rätt bemanning. Det är de här som vi åker med. Det är vi som ska öva tillsammans. Och med rätt utrustning. För att även om vi är lika marina så skiljer sig lite grann. Att öva ombord. Vi övar jättemycket ombord. Vi övar varje vecka ombord. Vi plockar ombord team som övar besättningen ombord. Och så drillar vi. Och så kopplat till risk, bedömning och det som vi har något som heter CONOPS. Concept of Operations. Det här är det fartyget, det är det vi ska klara av. Här är riskerna, det är det här vi ska öva. Och så gör vi det. Det där menar jag är det är så vi ska förbereda våra besättningar egentligen, våra fartyg på de nödsituationer som kan uppstå. Vilka förmågor ska man fokusera på? Ja, men än en gång då kopplat till CONOPS. Vad är det vi ska göra? Det här är, precis som du visade innan Martin, massa grejer som händer ombord. Kanske inte i någon specifik ordning här, men mänskliga faktorn, va? Kommunikation. Hur skiljer det sig hos oss? Ja, vi kommer också ha brand, vatten och personskador. Men det här, förmågepåverkande systembortfall, det kanske är helt ointressant för ett tankfartyg. Men det är väldigt, väldigt intressant för ett krigsfartyg. Vi har det här med oss. Fight, move, float. Här vill vi ligga hela tiden. Den, så att säga, förmågan vill vi ha. Sen händer det någonting i fartyget. Vi hamnar här. Vi kan fortfarande röra oss, men vi kan inte göra det vi egentligen är där för. I värsta läget hamnar vi där, eller ännu värre. Nöjer vi oss med det? Vi nöjer oss inte med float. Så att vilka liksom förmågor? Ja, att kunna återta utrymme, att kunna stridsskadereparera, göra reparationer som håller 6 timmar till, 30 minuter till. Kan vi få iväg 2 robotar till innan systemen dör helt? Det är så att säga vårt fokus när det gäller förmåga. Och tittar man lite, försöker sammanfatta, förebyggande åtgärder, varför har vi lite incidenter på marinens fartyg? Jag sticker ändå ut hakan och säger att vi har det. Vi har lite incidenter, vi är en liten flotta, men vi har det ändå. Ja, för att vi är jävligt bra på förebyggande åtgärder. Vi är förbannat noga. Övning, träning, utbildning, daglig rengöring, materielkontroller, sjösurning, alla de här grundläggande bitarna, där är vi starka. Och det är liksom huvudtjänst för oss. Kommunikation och uppdragstaktik, vi övar jättemycket kommunikation. Precis som någon sa här innan, det Joakim tror jag det var. Kommunikationen är viktig. Vi tränar kommunikation och vi tränar på att inte ha kommunikation. Uppdragstaktik. Det vi råkar ut för så tappar du ofta. Vi får svart fartyg, vi får delar av fartyg som tappar. Uppdragstaktik. Jag vet innan vad min uppgift är. Och jag kommer fortsätta göra den eller påbörja den. Även om jag inte får tag i
skyddstjänstledaren eller industristledaren, eller vem det nu är som leder skyddstjänsten ombord. Vi vet redan det. Vi kör på det spåret. Så det tränar vi också mycket. Oj, förlåt. Fartygskännedom, förstås. Kan du inte ditt fartyg så kommer det gå på röven på en svenska. Du måste förstå vilka fördelar har jag i det här utrymmet, vilka nackdelar, vilka hot har jag i det här utrymmet. Vi har kill cards på våra hytte. Det finns sitter bredvid hytten så river du bort den. På den så står allting som finns i det utrymmet. Vad som är farligt, vilka åtgärder du kan göra. Har vi fasta släcksystem, vad löser du det? All sån information finns i varje utrymme. Det kanske inte ni har, eller så har ni det. Snabbhet pratade också Joakim om. Att vara snabb. Vi kan döda nästan allt som händer ombord om vi är snabba. Vi har utsedda förstinsatser dygnet runt. De har en minut från det att larmet går till de ska vara där. Begränsande åtgärder. Att förstå vad en begränsande åtgärd är och vad de får för effekt. Och det handlar också om att göra rätt saker. Va? Stryktålighet. Inbyggt skydd i fartyget. Vi lägger mycket tid och pengar på det, vilket är bra. Det gör att många av de här bränderna kanske inte ens uppstår. Om vi nu pratar bränder. Hur tränar vi de här förmågorna då? Som vi pratade om. Vi kör mycket tabletops, ledning, kommunikation, prioriteringar. Vi jobbar mycket med resursbrist när vi övar. Därför att har du resursbrist så måste du lära dig ditt fartyg. För det betyder, då måste du prioritera. Vad ska jag prioritera? Vad är viktigt? Fartygschefen har en intention. Det här ska vi göra. Ja, då är det det vi ska prioritera. Vad innebär det då? Så vi tränar väldigt mycket på det. Fartygs- och materiellkännedom, precis som vi sa, organisationsträning, hela och delar av. Och det är, när vi ute och åker så är det alltid delar av fartyg som inte gör något, och då tränar vi. Så jobbar vi. Och så förståelse för förloppet. Vad händer vi får en vatteninträngning? Vi har små fartyg. Vi får ett hål på en decimeter, kvadratdecimeter. En meter under ytan. Hur mycket vatten kommer in här? Ja, 1,8 kubikmeter i minuten. Det är ganska mycket vatten på ett litet fartyg. Ska vi skicka ner pumpar och grejer där med öppna luckor, köra ner slangar och försöka länsa? Eller ska vi slå igen den luckan? Sätta en stötta på? Förstå alla de här bitarna, liksom, då blir det enklare att göra bra saker. Och det är, vi lägger mycket tid på förståelse då. Regelverken. Vad var svaret? Vad sa du? Vilket skulle man göra? Va? Vilket skulle man göra? Skulle man... Ja, det beror på hur utrymmet ser ut, vad finns i utrymmet, hur stort är det och så vidare. Men precis, man måste veta de här grejerna, va? Är de tillräckliga, de civila regelverk som finns idag? Nej, inte för oss är de inte det. Vi har ganska mycket tilläggsutbildningar i vår grundutbildning. Skavskadeskydd, vi rökdyker inte med basic safety-utbildade rökdyker. Vi rökdyker med de som har gått... Den utbildningen, samma som egentligen civila räddningstjänsten gör, AFSA-arna då som styr det. Det är våran i särklass mest kvalificerade förmåga ombord. Och vi lägger väldigt mycket tid och pengar på den resursen, men vi anser att det är nödvändigt. Vi tränar mycket mer ledning. Och sen har vi det där att ta hänsyn till också då. Med kemiska stridsmedel till exempel. Jag försöker hålla tiden här med. Ja. Pedagogiska utmaningar då? Har vi några sådana? Det var ju en fråga, Martin. Ja, vi har mycket nu. Vi har ett elevantal som är mer än dubbelt så stort som det var för 2 år sedan. I och med att det har hänt saker i världen så har vi helt plötsligt behövt ställa om. Det är en jätteutmaning för oss att fortfarande ha kvalitativ utbildning och inte bara kvantitativ utveckling som marinchefen tycker att vi ska ha. Man måste förstå vad det är man säger när man säger sådana grejer. Till oss är det inte så enkelt. Ska vi sätta plåster på vänstern bara då? Eller hur ska vi göra? Vi har lite sånt att jobba med faktiskt hos oss. Elevens inlärningsförmåga märker vi. De värnpliktiga som kommer in nu. Där är många som inte kan läsa så bra. Som inte kan skriva så bra. Så var det inte. Om du går tillbaks. Innan vi egentligen sa upp värnplikten. När vi har börjat med den igen nu. Och så realismen då kontra övningssäkerhet. Det är också en sån här utmaning. Hur gör vi detta så bra som möjligt? Men vi använder, precis som ni har visat här, både VR och vi använder... lampor och rök och allt sånt där. Men vi har också det andra. Där vi måste behålla och elda med riktiga fossila bränslen. Som vi får den grejen med oss. Liksom. Otroligt viktigt. I spåret pedagogisk utveckling. Vi har faktiskt tagit fram egna läromedel. Vi gör ju det.
Och det här är på vårt sätt pedagogiskt. Här finns det faktiskt, vill ni scanna den där så kommer ni komma ut på YouTube. Och de här QR-koderna har vi lagt in i den här boken. Så när man tittar i den så kan du scanna och så får du upp en film på YouTube och förklara lite tydligare för dig vad det är du försöker liksom lära dig då genom att läsa. Det vi också har gjort här är att vi har, den finns som talbok. Det finns en QR-kod i den så du kan lyssna samtidigt som du sitter och läser i boken. Och det har slått jätteväl ut och det är väldigt många elever som tycker att det blir en helt annan grej att lära sig. Mm. Och jag har faktiskt ett gäng sådana med mig om det är någon som vill ha. Jag kan lägga dem där ute sen så kan ni ta om ni vill till fikat. Så kan ni kika igenom den. Ja. Yeah. Tackar. Superintressant och jag testade den här QR-koden. Ja, funkar det? Jajamän. Så kom ut på YouTube. Ja, väldigt intressant måste jag verkligen säga. Och jag hoppas att ni andra också var en del som var nytt kanske och en del som var... Det var en liten annan vinkling. Kanske lite andra förutsättningar också. Jag hörde marinchefen säga att det tar lika lång tid att manna upp som att bygga nya fartyg. Nej, men det tar lika lång tid. Alltså det är ingenting som man snyter ur näsan. Ja, kanske finns några här som är unga nog och komma in på din skola, vad vet jag. Nu ska vi faktiskt hoppa över till någonting helt annat. Vi har några studenter här som ska prata lite om det som de håller på med. Sina pågående arbeten. Och jag tror att ni får ta mickar. Och först ut är Lovisa Lund och Hanna Hagberg. Vill du inte prata annars så finns en mick här. Varsågod. Hör ni mig? Så. Fanns det någon eller ska jag klicka här? Här har vi en sån som man kan trycka på. Den så. Och så har micken nära munnen. Okej. Alla hör mig? Yes. Hanna Hagberg heter jag. Och jag heter Lovisa. Ja, och vi studerar sista året här på Chalmers. På sjökaptensutbildningen. Och håller just nu på att skriva vårt examensarbete. Och då har vi tänkt att skriva om behov av utökad utbildning inom SAR-OEC för svenska sjöbefäl. Ja, och vårt syfte med den här rapporten då är ordagrant. Det som står där uppe, men kort och gott så är det att undersöka om det finns ett behov för ytterligare utbildning inom kriskommunikation och om OEC-utbildningen då skulle kunna vara ett alternativ för detta. Varför OEC då? Jo, under vår utbildning på de här 4 åren så har vi inte pratat så himla mycket om SAR-operationer och vad en OEC är och allt vad det innebär, utan det har typ nämnts i förbifarten. Fram tills förra läsperioden då vi skulle ha en SAR-simulering hela klassen. Och då av alla 40 i klassen så var det 8 stycken som fick möjlighet att agera OEC. Och då var jag och Hanna 2 av de 8. Och den här, ja, vi fick sitta då på bryggan och agera som en OEC på plats. Vi tyckte det var extremt givande. Vi lärde oss jättemycket och det var skitkul. Men snabbt så insåg man att när man pratade runt i klassen efteråt så var det egentligen bara vi som satt på bryggan, på OEC-bryggan, som fick någonting typ vettigt från den här eller simuleringen. Vilket är väldigt tråkigt för vi är ju 40 totalt i klassen. Just kommunikationsbiten, för en OEC gör ju väldigt mycket och koordinerar hela insatsen. Men den håller också väldigt mycket på med kommunikationen och vi blev väldigt intresserade av just kriskommunikationen. För också tillbaka till vår utbildning så har vi inte riktigt känt att den kanske har gjort oss så förberedda för en krissituation som vi hade hoppats. Och när man kommer ut i arbetslivet att ha ansvar över hela radio grejerna kanske inte vi riktigt är förberedda för, tycker vi. Så. Och det är ju även någonting vi har känt när vi har kommit ut på våra praktikbåtar. Att befälen ombord som vi har gått med, vissa av dem har kanske inte riktigt så mycket koll heller som vi hade hoppats. De kan typ sina dagliga rutiner och be några fartyg flytta på sig. Och sen tar det lite slut. Och Hanna var ju faktiskt på ett studiebesök hos IRCC.
Ja, ett exempel de gav, för jag var där och pratade med dem, var till exempel att de får nästan aldrig in ett DNC eller DC-nödanrop. Och det är ju ja, en av de första grejerna som vi ska göra, eller får lära oss att vi ska göra när vi ropar ut att Mayday. Men det är tydligen väldigt ovanligt att de får det, utan istället är det någon som ropar på kanal 16 Mayday. Och som ett exempel. Detta tyckte vi var ganska intressant, så vi började dyka in lite i haverirapporter och hittade bland annat tre ganska roliga exempel. Då är det ju den klassiska Estonia, där det tog 3 minuter för henne att ens bli förstådd till omgivningen när hon började skrika sitt mayday. Vi har Stena Scandica som vi pratade lite om förut. Men vad vi tyckte var intressant med henne var att det gick 20 minuter från att de drar igång General Alarm till att de faktiskt har kontakt med IRCC. Och sen har vi Tärnvind och Atlantica, den kollisionen utanför Göteborg för 2015 var det va? Där man ser flera aspekter av att i början innan kollisionen så är det förvirring vem som pratar med vem. Det är lite så att de etablerar ingen så bra kontakt. De använder sig inte av closed loop communication och de byter mellan språk. Så de pratar både svenska och engelska över radion. Ja, och då frågar vi oss själva lite, varför blir det så här då när vi alla har en radioutbildning enligt STCV? Och ett svar kan ju vara att vi övar inte speciellt ofta på det, men också att vi blir stressade i krissituationer. Och när vi blir stressade så ja, hämmas hjärnans kognitiva förmågor och vi tappar kreativt tänkande, tar ogenomtänkta beslut och det leder till att vi hanterar situationen sämre. Utbildning och övning och en handlingsplan att falla tillbaka på gör att vi tar bättre beslut och agerar bättre. Så kan då en åtgärd till att lösa det här vara att inkludera mer utbildning inom kriskommunikation på exempelvis grundutbildningen. Och då har vi i detta arbetet valt att fokusera på just OEC-rollen, då vi tror att det ger en bra grund för ja, alla enheter. Ja, en bra bas att stå på helt enkelt för att bygga upp bättre kompetens inom svenskt område. Med detta då så ställer vi oss 2 frågor. Den första här är lite omskriven egentligen, men ja. Hur bekväma är tjänstgörande svenska sjöbefäl med att hantera kommunikation i en krissituation? Och då är det särskilt med fokus på rollen som on-scene coordinator inom SAR-operationen och detta vill vi relatera då till deras tidigare utbildningsnivå. För att ta reda på detta så ska vi göra en enkätundersökning där vi vill nå ut till så många svenska sjöbefäl som möjligt. Där de bland annat kommer få svara på om de vet vad en OEC-roll innebär, om de hade varit redo att axla den idag och lite om vart de ligger i utbildningsnivå just med krissituationer. Den andra frågan är hur upplever kursdeltagarna att SAR-OEC-utbildningen påverkar deras trygghet samt kompetens gällande SAR-OEC? Och det här hade vi tänkt besvara genom att ha en liten fokusgrupp för vi ska skugga en av Sjöfartsverkets OEC-utbildningar nu om 2 veckor. Där vi kommer hålla lite intervjuer och även observera då kursdeltagarna. Men främst intervjuer före och efter för att se liksom hur det har ändrats och hur kursupplägget är. Och ja, basically. Yes. Som vi har hört här idag så finns det ju jättemånga här inne som har god kompetens inom det här området. Så känner ni att ni har någonting att bidra med, komma med synpunkter eller insikter som kan hjälpa oss, så får ni jättegärna kontakta oss på några av kontaktvägarna. Sen vill jag också passa på att fråga om några av er skulle kunna tänka er att hjälpa oss att få ut de här enkäterna så hade det varit jätteschysst. Vi vill nå ut till så många som möjligt så det hade varit en jättehjälp. Och då får ni också jättegärna kontakta oss eller ja, vi tar gärna emot visitkort eller liknande. Och vill ni prata med oss så är det bara att hugga tag i oss. Så ja, är vi jättetacksamma. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack. Tack så mycket. Då tar vi nästa. Då har vi
två andra studenter, Aros Attanamek och David Djursvik. De ska också få varsin mikrofon. Och vad ni ska prata om, det är to be announced, tror jag det stod. Så varsågoda. Hörs jag? Hallå då. Ja, då vilka är vi? En liten kort introduktion där. Hejsan. Mitt namn är David Djursvik, det är min kollega. Aros Attanamek. Vi är ju lite Hanna och Lovisa, sistaårsstudenter på sjökaptensprogrammet här på Chalmers. Och är i uppstartsfasen av vårt examensarbete inom just säkerhetsträning och säkerhetsarbetet ombord på våra fartyg. Så lite mer ingående, vad är det vi då vill undersöka? Jo, vi brinner ju rätt mycket för det här med säkerhetsträning, en viktig del av vår framtidas yrkesroll. Så vi kommer undersöka samband och skillnader mellan olika rederiers övningsmatriser. Och det är ju då vilka typ av övningar återfinns. Realismen i övningarna sett till vad de syftar att åstadkomma, deras lärandemål. Även frekvensen, hur ofta övar vi vissa saker? Cybersecurity har jag inte pratat så mycket om idag, men hur ofta kommer det? Medical övningar, hur ofta övar vi? Men även uppföljning och debriefing, hur styrs det på rederisnivå ned på fartygen? Sen är ju även den statistiken över tillbud ombord fartyg mycket viktig för att få nyans på frågan, så då identifiera skillnader mellan statistik och planeringen hos rederierna. Skiljer det sig? Varför? Men även hur vidare återfinns kopplingar till besättningarnas kompetenser i haverirapporter. Ja, senare ska vi undersöka, varför ska vi undersöka det? Jo, eftersom under de senaste 8 åren så har det inträffat ungefär 24 000 olika tillbud ombord på europeisk flaggade fartyg samt fartyg som har seglat inom Europas territorialvatten. Och sedan ska vi vidare identifiera vilka typer av tillbud som är vanligast förekommande och varför. Vad är anledningen bakom det, och är det brist på säkerhetsövningar ombord eller är det annan anledning? Undersökningens syfte är att öka och förbättra säkerhetsarbetet inom sjöfarten på lång sikt samt minska åtgärderna och riskerna av tillbuden ombord på fartygen till havs. Våra frågeställningar utgår från hur rederierna planerar sina säkerhetsövningar ombord på fartygen för besättningen, och senare kommer vi kolla på hur säkerhetsövningarna är relevanta i jämförelse med situationer som kan som sannolikhet hur sannolikt de är i jämförelse med att de inträffar ombord, och vad hur relevanta de är och hur de speglar verkligheten och hur realistiska de är, i verklighet baserade de är. Senare kommer vi kolla på olika haverirapporter och se hur de tar hänsyn till besättningens kompetens och beredskap. Det vill säga, hur bra koll har besättningen på utrustningen ombord och fartygets konstruktion och vart all utrustning är placerad och om man har känt på all utrustning eller så vidare. Ja, och då lite, för att det är lite mer vetenskapliga. Det här är då en kvalitativ fallstudie vi ämnar att söka. Så det kommer vara mycket fokus på litteratur, material med enstaka intervjuer, hoppas vi. Och det första är ju då en sammanställning över statistiken på tillbud på fartygen. Det vi kommer identifiera de 5 vanligaste tillbuden. Och det här är då för att få en opartisk vägledning genom arbetet. För vi har båda varit till sjöss och har våra förutfattade meningar om vad vi övar mer på, var de stora riskerna ligger. Det betyder inte därav att de är sanna. Så att statistiken ska
guida oss för att få en nyanserad och skarp analys. Och detta leder då även till analysen av med övningsmatriserna och checklistor som återfinns i olika rederiers SMS:er. Jämföra likheter och skillnader. Vad olika rederier, vad fokuserar de på? Skiljer det sig mycket mellan säg ett tankfartyg och ett ropaxfartyg? Varför? Och såklart även här kopplat till den senaste statistiken. Ligger fokus rätt eller ska man skifta det på något sätt? Och det, sen blir det även för att knyta ihop med säcken en analys av haverirapporten. Ett sätt att få en bild av hur det har fungerat i verkliga livet. Vad funkar bra, vad funkar mindre bra. Koppla detta till övningsmatriser samt statistiken. Och ni undrar ju nu såklart varför är vi här? Jo, vi vill ju komma i kontakt med er. Vi vill hitta rederier som är villiga att delta i vårt forskningsprojekt för att främja säkerhetsarbetet till sjöss och göra det till en säkrare arbetsplats, men även en attraktivare arbetsplats. Så greppa gärna tag i oss om ni vill ha några frågor eller vill snicksnacka lite efter det här, så är vi mer än behjälpliga. Stort tack! Tack så mycket. Och jag tittade efter Johan Hartler som väl har varit tvungen att avvika, men jag tänker att vi faktiskt skickar frågan till honom, eller ni känner ju honom hyfsat väl. Som numera är då på Svensk Sjöfart, men som tidigare jobbade på Chalmers. Tack så jättemycket. Nu är vi på tid. Det är ju helt otroligt. Vad ska vi göra då? Martin, tänker du? Jag kan berätta tills du får en mic, för allting som vi ska säga måste sägas i mikrofon. Jag tänkte att vi skulle diskutera ihop. Vi hade ju ganska tajt schema med inte så mycket tid för frågor, reflektioner, kritiska kommentarer, invändningar, inspel från publiken. Så vi lägger allting nu den sista halvtimmen. Och vi har en liten panel. Joakim var tvungen att avvika, men vi har Magnus från LNU, vi har Kalle Ortner, Safety-gruppen, Mattias Osbäck från Sjöshögskolan och Charlotte som är välkomna upp på scen. Jag undrar om ni ska sitta där framme eller? Kanske så. Magnus kan ta sin stol och så ska vi se. Jag flyttar mitt godis här lite och så får vi en stol till. Så. Sitter ni liksom på en sån här? Det blev ju verkligen panel. Ja. Jag tror först att du tyckte att de skulle sätta sig på golvet. Men det här var... Jag sätter sig på golvet trodde han, men riktigt så taskig. Tänker ändå på att åldern tar ut sin rätt. Kanske inte kommer upp igen. Jag ska bara innan jag glömmer också. Lite. Så, och då är det så här att det är Martin då som, jag är hans sån här biståre. Så det är Martin som, varsågod. Ja, men ställ precis. Frågor. Jag tänkte, vi har väl lite frågor här va? Ja. Och mikrofoner har vi två stycken och de får ni ju... Och här är en. Vet du vad, vi låter dem ha mikrofonerna så får de liksom precis, ja. Skicka runt dem. Varsågod, kan du få hålla den då? Och så är den på så behöver ni inte bekymra er. Nu ser ni inte de frågorna, men egentligen så tänkte jag börja med kanske att ställa frågan till var och en vad era intryck har varit under dagen, tankar ni har fått, som sagt, invändningar mot det som har sagts eller någonting ni vill spinna vidare på, eller ta upp som blev osagt. Så vi kanske kan börja med det och sen så kan vi se om det blir tid för frågorna när det har börjat. Så vad säger, ska vi börja kanske med Magnus om det är okej? Okay? Hopp, var man utsatt. Ja, alltså intrycket av idag, jag tycker det har varit väldigt intressant att höra just från alla möjliga olika delar av olika verksamheter fast ändå med liksom... Det är ändå gemensamma just med säkerhetstänk och säkerhets,
träning och utbildning och de olika svårigheter och möjligheter som finns där, såklart. Det var mycket intressant, tycker jag själv, just det här med VR och kombinationen VR och praktisk utbildning, så att säga, praktiska övningar. Riktiga övningar, vad man ska kalla det för då. Det är en spännande grej, och där finns det nog en hel del att jobba med, tror jag faktiskt. För det ena ska inte utesluta det andra. Det är ju nog väldigt viktigt, tror jag. Just att vi ska använda alla delar vi kan för att öka vårt kunnande. Det är väl ungefär så långt. Mm. Ja, det är inte lätt att vara klok på beställning, men... Nej, men en reflektion som jag tror att vi många håller med om, det är att vi har ju vårt regelverk. Vi gör ju, alltså, vi har ju repetitionskrav numera. Det följer vi, och det är vi alla överens om att det är bra. Vi har en grundutbildning, och den följer ju regelverket också. Den är vi alla överens om att det är på en nivå som så studenterna önskar lite mer att se. Och det är klart utbildningen ska ta hand om det också, kan jag tycka. Och regelverket är ju väldigt långsamt. Alltså, IMO sätter ju vad kurserna ska innehålla. Vi såg som då ska liksom, hur ska vi då tolka det här? Vad är det om bordträning? Vad kan vi ha VR till? Och liksom, hur klokt, vad ska vi öva och hur duktiga ska vi bli? Liksom. Så att, för det är de som tolkar IMO. Och det är ju våran vardag i utbildningssammanhang. Det är att liksom, transportstyrelsen säger att så här ska ni göra, och vi försöker uppleva det. Liksom. Där, så jag saknar lite transportstyrelsen här. För de skulle vi verkligen behöva... Vi har en transportstyrelsen. Vi har ju. Ja. Du kanske skulle varit med och pratat. Då ska jag bli bättre. Ska jag hålla ännu närmare? Ah, okay. Nu då? Nu är det ännu bättre. Och då är det jättebra att Transportstyrelsen är här och lyssnar. Jag har mest kontakt med inspektörerna som säger om jag gör rätt eller fel. Liksom, sådär. Men så det är man måste ha en teambildning där, att man måste liksom tillsammans jobba för en säker sjöfart, för alla vi här vill ju ha en säker sjöfart, det är vi överens om, och så jobbar vi på olika plan liksom. Och så det är väl min reflektion. Vi hade ett statligt regelverk, vi kom fram till 2010 att vi skulle repetera det. Vi har kört två vänder nu på de här refresherna. Har det blivit en säkrare sjöfart? Fartygen har ju inte ändrats så mycket, men kanske på sikt så har det blivit större fartyg, färre ombord, mer digitaliserade verktyg. Det är mer komplext. Olyckorna har ju inte minskat. Så det här är någonting som vi måste nationellt då. Vad står ett svenskt sjöbefäl för? Och kompetensen. Alltså när man tar ut den produkten, svenskt sjöbefäl som ni är inne på. Vad är det för produkt då? Den ska vi jobba liksom nationellt tillsammans. Så att det liksom vi får. Och då gillar jag, Mattias, din tanke på standardiserade saker. Vi måste ha en grund. Och sen så måste vi tillsammans tolka regelverket på samma sätt. Så att bara för att jag går utbildningen här så ska det vara hyfsat likt mot samma mål. Och utbildningen här, eller om vi repeterar utbildningen. Och det är Transportstyrelsen som synkar det. Men jag tror att vi måste i metodutvecklingen där. Det här är ju ett seminarium som är superbra för det. Och bli klokare tillsammans. Lash Fire var ju superbra. Då får vi många nya erfarenheter och kompetenser. Vi utvecklar ett annat tänk på batteribränder och bränder på ropaxfartyg och allt där. Mycket klokare. Vi kan inte vänta på IMO att ska komma på att göra en förändring i utbildningsregelverket, utan vi måste tillsammans här påverka de nationella föreskrifterna. Långt svar, men det är min personliga outtake. Tack. Ja, tack. Hörs jag nu? Närmare ändå. Okej. Okay.
Tack. Ja, men jag som forskare, jag får ju en annan funktion här. Och jag ser ju hur forskningen är både en möjlighet men kan också vara en fara. För precis som Martin pratade om inledningsvis så finns det en hel del forskning som säkert vill väl och säkert menar väl, men som abstraherar bort de här viktiga sakerna om det praktiska kunnandet. Kunskapen som sitter i kroppen, i fingrarna, i lukten, i känslan, hur det känns ombord i fartyget liksom, när du står på däck. Och det får vi inte liksom rationalisera bort. Vi behöver förstå det här på djupet så att vi kan värna om den kunskapen, den här med tysta kunskapen som utgör en väldigt viktig del av yrkeskunnandet. Men det innebär också att vi forskare behöver kommunicera detta. Och jag och Martin, vi har gjort våra försök här, vi har publicerat oss i internationella journaler och jag hoppas på något sätt att de här publikationerna för en internationell publik får det genomslaget att IMO faktiskt lyssnar. Jag blir faktiskt kontaktad ifrån internationella policymakers som vill att jag kommer att prata, som vill att jag kommer att berätta. Jag har varit på Nautical Institute i Sydafrika. Jag har suttit i en panel med IMO om framtidens automatiserade sjöfart för något år sedan i Norge och så vidare. Jag tror att de vill lyssna, men det handlar också om att få det här praktiska kunnandet att lyfta det några nivåer så att det blir evidensbaserad forskning. Och det är där jag och Martin och andra forskare kan komma in och verkligen göra en förändring. För jag tror faktiskt att våra internationella policy makers, eller vad vi ska säga, de lyssnar, men vi måste prata med dem på ett språk de förstår. Och har man publicerat den i en internationell väldigt högt ansedd tidskrift, då tar de det på allvar. Och det är det jag tror vi måste bli bättre på. Sjöfarten måste få en starkare forskningsanknytning, en starkare evidensbaserad forskningsbas och därför få en starkare röst. Men som sagt, det gäller också att lyssna på riktiga experter, inte som den här falska experten i ditt scenario. Matrosen som lät som han kunde allting och alla följde efter. För jag ser sådana även inom forskningsfältet dagligen. Tack. Tack. Ja, nej. Många intressanta delar idag tycker jag. Kul med grabbarna på slutet här som ska kolla på om vi faktiskt tränar på det vi borde. Om jag förstod det rätt, ungefär gick det ut på det. Och det är ju superintressant. Och det är där vi är hela tiden. Vi har inte haft så många stora sjöslag på tag. Om man bortser från sänkningen av Moskva kanske i Svarta havet nu. Men det var väl knappast något sjöslag. Så där sitter man ju liksom lite tått. Svenska marinen och egentligen alla mariner. Vad är det vi ska möta? Hur kommer det liksom hotet hanteras ombord? Intressanta diskussioner också kring digitalisering och automation. Och så där. Senaste korvetten som vi byggde är ju 23 år sedan nu, även om det känns som att det var igår. Den är ju byggd på lean crew manning-koncept och väldigt mycket automation. Och våra erfarenheter så här 20 år senare är att det ska vi inte ha igen. Vi är för lite folk. Vi har ingen uthållighet. Och då menar jag kanske inte bara mot ett fientligt hot utan överlag. Hur många dagar till sjö ska man kunna ligga ute och orka? Hur mycket vågar man lita på automationen? Och så vidare. För det är ju mer och mer. Tittar man i NATO nu, så nu pratar de om att bygga lean crew concept och automation. Och vi säger att det har vi redan gjort. Det tror vi inte på. Vi tittar på mycket större besättningar. Trevaktssystem och få längre uthållighet. Istället för att gå åt det hållet. Sen är det, i övrigt, man tittar där jag kommer från diskussionen kring det här med digitalisering, beslutsstödsystem ombord. Det finns ju idag italienska naven har kommit otroligt långt. Man har ju inbyggda i sina namnbrickor massa GPS-information och kan se var de rör sig ombord. Det finns till och med, man kan se om de har puls, om de andas, hur de, och det är väldigt intressanta grejer som man kan jobba med. Vissa sådana integritetsdelar som man behöver ta sig förbi. Men det har man gjort genom att man aktiverar det bara när man får larm ombord. Annars kan man ju då notera att någon sitter på toaletten i 20 minuter. Eller kanske ännu värre att det är två som är på samma toalett 20 minuter. Vad vet jag?
Så de har väl lite sådana bekymmer. Men det händer ju väldigt mycket liksom på med de bitarna. Sensorer idag som liksom kan tala om i ett utrymme både mycket om det är vatten, om det brinner, vilken luftfuktighet. Alltså det finns ju all temperatur. Så att det är en intressant värld som vi möter nu liksom, och i de här bitarna också. Så jag tycker vi har berört väldigt mycket idag. Det har varit jätteintressant att vara här. Mm, tack så mycket. Jag skickar tillbaka till Magnus här. Jag tyckte Daniel, du hade en väldigt bra sammanfattning av seminariet långt innan det var slut. Du pratade om att det egentligen handlar allting om två saker. Det är exponering och pedagogik, tror jag du sa. Och det tycker jag sammanfattar faktiskt ganska mycket av det som olika talare har tagit upp. Jag tror det känns som att alla är överens om att det handlar om att försätta sig i situationer som gör att man blir mer beredd på dem när de inträffar på riktigt. Så någon form av exponeringskomponent, det är liksom, det verkar alla vara överens om det här. Men frågan är just okej, men vad är metoden för det? Vad ska vi ha för pedagogik bakom det? Ska vi satsa på VR? I vilka sammanhang kan vi satsa på VR? I vilka sammanhang måste vi faktiskt dra slangen på riktigt? I vilka sammanhang räcker det med en tabletop-övning och i vilka sammanhang gör det så att säga inte det? Och också kopplat till just det här med standardisering och det som går att formalisera. Hur mycket hjälper det oss och hur mycket krävs det instruktörer som tar ett, så att säga, ett eget ansvar att tolka och göra det intressant. Va? För att hur intressant, man kan ju så att säga inte reglera fram en intressant övning, även om man kan sätta ramarna för vad man ska fokusera på, tänker jag. Så det är min reflektion i alla fall. Jag vill lite spåna vidare på det du sa. Jag tänker, ska vi kanske låta publiken ställa lite frågor till panelen? Eller också kommentera. Kommentera på det ni har hört idag. Och jag börjar med någon som inte har pratat idag. Jag heter Jörgen Lorén. Jag representerar ett rederi som har varit lite uppe här på tavlan ett par gånger. Och Mattias, jag blir glad när jag hör dig prata om, även om det enda ni gör det är att öva inför när jävligheten kommer. Det rederiet jag representerar, vi har ungefär idag 5 000 ombordanställda i en del. Totalt sett så har vi 10 000 ombordanställda. Vi jobbar mot flera flaggstater. Och det är, när det gäller utbildningsanordnarna som vi använder, så givetvis så försöker vi ju då auditera dem och se om de uppfyller våra villkor. För det är sen när vi är ombord, för det är bara en liten, liten del utav den totala övningsverksamheten. De fartygen vi har som jag då ansvarar för idag, det är 37 stycken Ropax Roro-fartyg och vi har ungefär 80 personer varje vecka som deltar 2 timmar övning. Det blir många timmar övning på ett år och givetvis har vi massvis kvar att lära oss att göra i det här. Men det är det praktiska arbetet ombord som vi eftersöker. Allting som har med digitalisering och sånt, det är fantastiskt. Men jag säger våra nybyggen idag, då tar vi bort en hel del av detta. För det har blivit för komplicerat, precis som du säger. Vi behöver mer folk, vi behöver en samordnad besättning som får leva och arbeta länge tillsammans. Sen när det gäller allting annat, när vi tittar på VR och sånt, ja det kan vara komplement, men ingenting annat. Det är våran syn på det här med utbildning. Och kanske nästa gång det är en sån här happening så kanske även Transportstyrelsen kan få säga några ord där framme på bordet. Och även kanske någon som kommer från ett rederi också som arbetar med det och betalar för kalaset. Jag säger det att vi försökte bjuda in rederier och prata här. Vi fick tyvärr inga napp. Nej. Jag tror vi har frågat de flesta, eller Martin har frågat de flesta rederier. Men hade vi vetat att du kom, Jörgen, så hade vi ju naturligtvis bett dig att prata då. Men tack så jättemycket. Och jag tror att Lars ville säga någonting. Ja, vi pratar ju mycket om att det bygger på en individ som, alltså en motiverande lärare eller engagerad person ombord. Men en fråga egentligen till er utbildare inom detta, för jag har ju själv hoppat av den delen.
Hur kvalitetssäkrar ni att ni har rätt individer? För många ställen jag är på i Asien och andra ställen så gör man enkel. Man hyr in en bramman eller någon som, ja, det tar någon som bara kör någon. Men nu får ni ta på rätt personer, kvalitetssäkra att ni har den personen som motiverar folk och har rätt. Ja, för det börjar ju där någonstans. Jag tycker Chalmers, tillägg, Chalmers gör en jättebra grej att börja fostra studenterna i detta. För då får man den kvaliteten ombord. Men frågan kommer till er STC-utbildare. Hur gör ni? Och Mattias, hur gör du? För att få fram rätt individer. Tack Lars. Vi sitter ju i samma båt, så att säga. Nej, men ja, det är en jättebra fråga och det är någonting som jag utmanas med varje gång, och jag tror att Mattias sitter också i samma funderingar, hur får man kompetenspersonal. Hos mig ska ju alla ha passerat Mattias lilla filter först. Det är en grund. Man måste ha en grundutbildning som är värd namnet. Så alla kommer därifrån som jobbar heltid. Men i alla fall så tycker jag, det jag personligen tagit med för min organisation att vara uppdaterad, det är ju, jag var väldigt engagerad i den här Lash projektet som RISE drev. Och det var ju liksom i bränden och sen så, rätt uttalat eller? Lashfire. Ja, men den innan. Bränd, precis. Och sen som blev Lash, va? Mm. Att följa forskningen. Så att det går inte att tänka sig att så här, jag gick en brandkurs då och nu är jag klok igen. Det går inte att stå på gamla meriter och prata om det var förr, utan tekniken utvecklas, fartygen utvecklas, processen utvecklas och vi som samhälle utvecklas ju också. Jag menar, en sjöfartsstudent idag, sjökapten, ser säkert annorlunda ut hur man tänkte och tog till sig och sådär. Så att jag tror att det är det. Svar på det. Var delaktig i forskningen och bidra med den och ta till sig och sprida den kunskapen internt i sin egen organisation. Så jag löste. Det är inte affärsmässigt gångbart, men man måste ju kvalitetssäkra på något sätt. Nej, men det är ju en superintressant och ganska, den är ju inte så enkel här, inte i marinen heller egentligen, där vi redan är underbemannade och många, alltså det vi håller på med är oftast kopplat till maskinkompetens och den typen av personal, och de har vi nästan inga kvar i marinen. Så att ur det perspektivet så är det svårt. Sen har vi ganska hårt reglerat vad som gäller för att bli instruktör. Och om man tittar bara på att, så att säga, ha tillräcklig kvalitet, så behöver du ha gjort massa saker innan. Du behöver göra saker när du kommer till oss. Du kommer gå bredvid under en ganska lång tid. Så att det är en ganska lång process från att komma till oss och att bli instruktör. Sen kan vi alltid göra mer. Vi har ganska mycket civil personal som jobbar hos oss, som är just gamla brandmän och så här. Och de har ju operativ erfarenhet som kanske många av oss saknar, men de har inte miljön, så att då handlar det liksom att skola in dem. De åker mycket fartyg, de åker ut och åker Visbykorvett i X veckor och försöker få erfarenhet på det sättet. Så det finns en liksom bra plan i marina för hur vi ska få kompetent personal. Sen är det utmaningar, du tjänar 150 000 mindre om året så fort du kliver i land. Det är inte alla så sugna på att göra. Men det handlar också om att skapa en anda kring det vi håller på med. Och det börjar med chefen, att man tycker det är kul att vara där, att göra de här grejerna, att man brinner för det, på sig, men det tänker jag inte säga. Det är jätteviktigt, och vi har, sen jag kom dit för 1,5 år sedan, nu finns vi på Instagram, vi finns på Facebook, vi gör dagliga inlägg, vi har typ 1500 följare och folk delar, och det handlar liksom att det här vi gör är skitkul och det är ganska häftigt. Så att jag har väldigt få instruktörer som har kommit ut till mig och liksom sagt nej, men det här var ju inte kul. Utan de flesta säger, fan, det här vill jag göra länge. Det är jättekul. Och jag tror det också handlar om att entusiasmera liksom och få bli en del av det gänget på något sätt. Och jag tycker vi jobbar väldigt bra med det i marinen just nu. Men som sagt, det är en utmaning. Det är det. Absolut. Jag kan nog lägga till lite. Jag som tittar på simulering och den här typen av olika träningsformer i tvärprofessionellt och i olika professioner kan ju se att till exempel sjukvårdspersonalen har ett mycket större och rikare utbud av kurser riktade mot instruktörer eller facilitatorer, train-the-trainer-kurser på ett helt annat sätt än vad sjöfarten har. Sjöfarten har en del train-the-trainer-kurser också, ofta är arrangerade av IMO. Men de
jag ska säga att de flesta av instruktörerna jag träffar är långt beyond liksom den typen av väldigt basala pedagogik som lärs ut där. Det finns väldigt mycket att göra med att försöka få till någon slags kompetensutveckling för simulatorinstruktörer inom sjöfart. I Norge har de en del, en instruktörskurs som är obligatorisk för alla simulatorinstruktörer på lärosätena, och jag tror att man skulle kunna titta lite på Norge och se är det en modell som skulle fungera bra även i Sverige. Ja, det är en högst relevant fråga som är ju absolut inte är enkel. Det med personal är ju, ja, det är svårt. Att rekrytera rätt personer är ju jätteknepigt, va. På sjöfartsskolorna, både i Chalmers och här i Kalmar, så är vi väldigt måna ju om att våra lärare bör ha en sjöbakgrund. De bör ha, ska ha, den utbildning som våra studenter får. Och också en relevant och gedigen erfarenhet från branschen. Det är ju liksom steg ett, om man säger så. Och sen är det ju inte självklart bara att man har kunskapen, att man har förmågan att förmedla kunskapen. Det är ju en annan femma. Och det är ju lite knepigare. Den måste vi ju försöka bedöma då när vi anställer folk. Vad finns det för liksom potential i den här människan? Det är skitsvårt, verkligen, att göra den bedömningen. Men vi måste ju ändå göra det. Och i tredje steget så handlar det ju om kollegiet. Jag menar, erfarenhets- och kunskapsutbyte inom kollegiet. Det är ju inte så att vi bara plockar in en person sådär, ja, men du har jobbat i sjös, ja, men då kan du fixa det här, hej då. Utan det sker ju en överlämning och man går parallellt bredvid och man liksom lär av varandra. Är en person som nyligen har varit ute i branschen, så har ju den med sig också erfarenheter som är nya och fräscha, som också tillför någonting till utbildningen. Så att det är ju hela tiden en sån naturlig, kan man säga, utveckling inom utbildningen då. Men det är inte självklart och det är inte enkelt. Så är det. Har vi några fler frågor ifrån publiken? Okej, varsågod. Jag heter Bosse Lindgren och representerar ett litet rederi som har två båtar. Jag är DP där. Vi har pratat här om utbildning för instruktörer. Vi har talat om forskning. Men vi har ingen utbildning för folket ombord som ska hålla övningarna. Hur motiverar vi besättningen ombord på ett bra sätt? Vi gör övningarna på övningsfältena här där vi övar. Men jag tror att det ska läggas lite tid på hur vi ska öva ombord. Och ge oss feedback ombord i båtarna. Och där tror jag ni studenter skulle fördjupa er det. Jag skakar lite för jag har Parkinson. Och i en sån här situation så skakar jag mer. Så ni bara ser varför jag blir sån här. Men det tror jag har erfarenhet från ett större rederi som Jörgen har varit i som 20 år som chief. Och det är de stora bitarna som brandchef och få besättningen motiverad. Och det är ingen som pratar om det. Hur får vi besättningen att motivera att vara med på säkerhetsövningar? Och inte bara säga, ska vi öva det nu igen? Det kan vi där. Det tror jag ni som instruktörer och ni från skolan ska lägga mer tid på, och du med forskning och du Kalle på din utbildning. Så här ska ni öva ombord, för du övar bara på ditt övningsfält. Det är ingen kritik från mig, utan jag kanske låter sån, men sån är jag. Okej. Tack så mycket. Ja, det är ju superrelevant det du säger, Bo, här, och jag tänker att i marinen har man reglerat hur mycket övningar man måste hålla varje år. Det är ett sätt att göra det, kanske inte lika enkelt här. Men en annan sak som är intressant och hur man får folk motiverade är ju det här med liksom, vad är det för övningar? Har vi ställt in en... ja, det finns såna här små puckar som lyser rött. Och så kommer du in där och är i 150 puls och så är det en puck som lyser rött. Hur jävla kul blir det liksom, ärligt talat? Det finns ju, jag vet, bland Lasse Lundmark visar bland annat idag, det finns ju mängder av grejer som man kan använda sig av ombord. Den här VR-diskussionen som vi hade här,
nu när AR kommer på liksom bred front, att kunna vara på en Visby-kovett och ha glasögon på sig och du är i din kovett. Men det händer grejer, du kan spela upp grejer som liksom vi aldrig kan öva i verkligheten. Så börja använda de här hjälpmedlen som finns, det gör vi redan nu och vi kommer fortsätta med det så långt det är möjligt. Och det finns ju nästan inga begränsningar just med AR. Det tycker jag är en väldigt häftig grej. Och det gör ju också att det blir roligare att öva. Liksom. Sen kanske det också handlar om att man behöver förstå vad vi kan råka ut för. Alltså man kanske behöver bli tydligare, man kanske behöver lära sig mer om vad innebär det om vi ligger där ute och vi får det här ombord. Och vad är skillnaden att göra rätt och göra fel? Det handlar liksom om kunskap och förståelse för, och kanske riskinventering. Än en gång då det ni ska titta på här liksom. Vad är det egentligen? Vad är det jävligaste vi kan råka ut för? Och hur motverkar vi det? Då helt plötsligt jag tyckte det var intressant i alla fall att öva. Så att det är kanske många delar. Ja, jag tackar jättemycket för den här frågan. Och Carl som kom från stiftelsen, han vet ju att det var ju precis det här vi egentligen ville studera när vi fick de här pengarna. Och det som stiftelsen ville ha ett projekt om. Det är helt spot on. Och våran utmaning var ju att här kom pandemin. Vi kom inte ut på fartygen. Vi kom ut till träningscenter och kunde med hjälp av att vi hade goda hygienrutiner, ansiktsmasker och så vidare, kunna få studera den praktiken. Och det här projektet blev kanske lite som att man skulle ha stickat en halsduk och så bidde den tumme. Eller vad det nu var Hasse och Tage skämtade om en gång i tiden. Jag tycker att det blev ett bra projekt ändå. Jag tyckte vi fick fram värdefull och fin forskning. Och vi vet mer om säkerhetsträning som nation idag efter den här fina möjligheten att forska med hjälp av stiftelsen. Men den här stora frågan, den är fortfarande obesvarad. Ja, jag är ju inte den enda som inte har kommenterat just den här frågan, och det var ju jättebra att Jörgen tog upp det precis, för att det var precis det spåret jag var inne på. För att rederiet har ju ett jätteansvar naturligtvis delat med fartygen för säkerheten och hur övningarna går till ut på fartygen. Det är inte bara någonting att lämna över bara rakt över till fartygen och tycka att men det får ni sköta. Utan rederiet har ju också ett jätteansvar. Jag menar ISM-koden känner vi väl igen, va? Och därför så är det ju så att om nu ett rederi verkligen vill att det här med övningar ska funka och vara utvecklande, ja men då får man engagera sig. Och det är ju jätteskönt att höra att Stena har tagit det steget. Men det är inte alla som har gjort det, utan man lämnar det till fartygen. På skolorna, ja, vi grundutbildar. Ja, grundutbildar. Det är ju det som är vår uppgift. För att våra studenter ska komma ut med en bra grund då att stå på, att bygga vidare på ute på fartygen, ute i yrkeslivet. Och då måste också rederierna steppa in och ta det ansvaret att hjälpa oss ombord då, det är ni ombord, för jag är ju inte ombord längre, att vidareutvecklas och att kunna öva på ett liksom relevant sätt. Och det handlar om tid och det handlar om resurser. Tack så mycket. Hör ni? Jag tänkte bara en liten personlig reflektion, mycket baserat på det du säger här. Just att i det här rummet så är vi ju också någon sorts helhet. Det finns en väldigt mycket olika former av perspektiv. Och det är sant att vi håller på med grundutbildning. Det ska vi inte göra något annat, för specialutbildning det kommer sen och kräver oftast mycket mer tid. Engagemang. Jag vet att det pågår olika projekt för att förenkla utbildningsformer och sådana här saker, vilket är väldigt trevligt och kul initiativ. Men jag vill också säga det, ni som sitter och ansvarar för rederier, ni som har en överblick på kompetensen hos er personal och så vidare. Om ni identifierar någonting som ni anser
kanske brister eller som kanske inte funkar så som ni hade förväntat er när ni anställer ny personal. Ni har ju också en möjlighet att kontakta oss som sysslar med grundutbildningen och informera om det. Om ni identifierar någonting, och det gäller ju också er i övningsverksamhet, STCV-klassningar och den här typen av refresh-kurser. Om man identifierar någonting sådant så är det ju en stor möjlighet att lägga det i grundutbildningen. Alltså kontakta då oss och säg det, så kan vi se vad vi kan göra för att möta det redan på grundutbildningsnivå. Så att kommunikation, det är trevligt och det är fina grejer. Tack. Innan du säger tack så mycket. Precis, så, för att nu är det... Ja, det får bli sista. Så hakar jag på där bara. Och det är helt rätt. Jag tänker så här, bara för att man utbildar sjöbefäl så är man ju inte utbildad pedagog. Det ska man också ha med sig. Det är egen erfarenhet. Och det tror jag att vi har... Så min uppgift som håller på med repetitionsutbildning framförallt, tar vid efter grundutbildningen och försöker förvalta den grundkunskapen som man har fått. Det är ju att ge goda exempel på hur man kan bedriva övningar och göra det på ett kvalitetssäkert sätt. Så att det är min outtake, Bosse. Hur ska vi ta hand om det? Ge goda exempel på livebaserade scenario. Vad kan man ta med för typ av utrustning? Vad kan man hjälpa med? Så att man blir mer kreativ där ute hos rederierna. Tack. En av huvudrekommendationerna som vi skriver i rapporten som kommer från det här projektet är just att titta på möjligheten att ta fram en övningsledarutbildning specifikt för ombordträning. Det får bli ett nästa projekt då, där vi faktiskt liksom går ännu djupare in i det. Men det är ju bra att fler också ser ett behov av det. Det finns många kompetenser i det här rummet. Ja. Och nu vill jag säga att nu är det 2 minuter kvar till klockan 3. Men ändå, nu har ni ju varit lite aktiva, ganska många utav er här inne. Men jag tänker vi applåderar oss allihopa tycker jag då. Och så jag vill tacka och Lighthouse vägnar. Ja, jag vill verkligen tacka alla talare och publiken. Verkligen tack till alla talare som kommit hit idag och haft så spännande presentationer från deras beskrivit sin verksamhet och vad som är viktigt för er. Så tusen tack. Jag avbröt nog dig, Åsa, förlåt. För jag tänkte ju säga detsamma, men så tänkte jag också, och vem vill du tacka, Kalle, då? Jag vill tacka dig, Åsa, och Martin här för en alldeles fantastiskt intressant dag. Och för Stiftelsen Sveriges Sjömanshus här så har det, den här dagen varit oerhört intressant och givande. Vi har fått följa med och ta del av ett nyttiggörande faktiskt av resultatet från en forskning. Och det se hur de här insikterna från det här projektet kan ges möjlighet då till konkreta verktyg och metoder för säkerhetsträning. Det är en viktig framstegsfas som vi uppskattar. Och ja, jag ser fram emot att få en uppföljning av det här och att ni kontaktar oss och vi får diskutera vidare möjligheter. Tack så mycket. Det lät som att han vill ha in en ansökan. Ja, Elvis gjorde det. Ja, visst gjorde det. Det är fantastiskt roligt. Ja, men tack så fantastiskt mycket allihopa. Klockan är 15.00 och det är fredag den 24 november. Solen har nästan gått ner, men det regnar inte. Så ha en fantastiskt trevlig helg och välkomna tillbaka. Ja, tack så mycket.